Som första EU-resurs har Sverige fått vattenskopande flygplan för att kunna släcka skogsbränder snabbare. Flygplanen är en EU-resurs som kan användas i hela Europa men också nationellt i Sverige. Planen har redan använts på insatser i Sverige som du ser här. Syftet med planen är att hjälpa räddningsledare under tidigt skede vid en skogsbrand. Sverige består av många vattendrag som passar att skopa vatten i det tar mellan 15 och 20 sekunder att skopa upp vatten i planet som har en maxkapacitet på 3000 liter. Flygplanet kan fylla vattentankarna direkt i närläggande vattendrag. Därför kan flygplanen nå bränder långt från flygfältet.